Ända sen Carrie Fishers bortgång i slutet av december har dödsorsaken varit oklar. Star Wars-stjärnan fick en hjärtattack strax innan hon skulle landa på flygplatsen i Los Angeles under julhelgen. Fyra dagar senare somnade skådespelerskan in. Enligt TMC, som tagit del av dödsattesten har utredare fortfarande inte kunnat fastställa orsaken bakom hjärtstoppet. Och Nu ska nya prover tas för att se om Fisher hade droger eller mediciner i kroppen som kan ha lett till hennes död. Bara en dag efter att Carrie Fisher gått bort avled även hennes mamma Debbie Reynolds. De två stjärnorna har nu begravts tillsammans och under söndagens Golden Globe-gala hyllades skådespelerskorna av Hollywoods elit.